شالوم شالوم بيتزا بيزابير أملاح كميت أنيحكم حسن قص فشاملين قص فريد ورمير أنا حكم صلاح الدين مسحاكم سيم نزبلت أمعال تزخون زبلت أكال دول برنامجين حيزنا متينا زلنا هاري إربرود سالادي ما إربرود سام مدي داغليك أودت لو من نكافلو قال ملك بزي أمرو دبليو dagens ord det är skönhet utan förstånd. ريهم ملك بزي أمرو كونتيو Att ha skönhet utan förstånd är förgängligt. دقاو تبقى بزي وشتاو تبقى كونتيو Det yttre vackerhet och inte ha det inre vackert är förgängligt. تبقى أكادنا بدقة خدينكم أمرهم تبقى أكادنا أنت زي بلو كونتيو Om er yttre har vacker klädsel men er inre sinne har inte vacker klädsel, det är förgängligt. بدقة دمسلكم مسيلكم بوشتهم جندحكم وديكونكم كونتيو Om hur ni ser ut på det yttre men ni inte är så er inre, då är det förgängligt. مسعاف مسالة عسرت حدا عسران كلتن I Ordspråksboken kapitel 11 vers 22. ملكعኛ سبيتي بزي أمرو كم أب أفنش حسما التسعورات قلبت ورقيا. Det står som en guldring i grisens tryne är skönhet hos en kvinna utan vett. ريخم أفنش حسما أزيد فن بوتاي. En grisens tryne är en väldigt plats där man inte vill vara. مغنياتو حسمات رخو بيد بالله. Och det är för att grisen äter allt den kan finna. تورك جنب هذا بليو. Men guldringen är något som är vackert. نجرجن نتورك باهي لك خيتري أو باهي لك خيتحزو باهي لك إنجي كي تجبره زلوا سفرات وسويروا له زلوا سفرات جنب هذا بليو. Men platsen den guldringen är i den plats där du inte ens vill kolla på den guldringen eller komma nära den. För den platsen den befinner sig är ett plats av smuts. ريهم زهلو تصبق بدك هاليكم تصبق كاركتر عوشت أنت زي بقولكم لك كم زي هيوتكم. Så oavsett hur en utseende är vackert, men om er inre inte har vackert karaktär, det är så här det ser ut. إذا مالك نتعبدك زلوا تصبق يخم سمجوس زي بولي خون. Så det här betyder oavsett hur vackert ni gör det på det yttre, det gör att ni inte finner favör inför folk. مخنياتو نتنايدك تصبق حيزو زلوا تنايوش تصبق. Och det är för att det som gör att er vacker kommer ut i liv, det är det vackert ni har i er inre. سبيت ملكعني خوينا أمره تريب الله تصبق كاركتر تريب الله ملك عمنا ما يبصحني. Så om en kvinna till exempel inte har vett eller förstånd men är vacker, det kommer inte ta henne någonstans. أودات كأد same thing ملك حليكم نايوش تصبق زي بولكم تخوين تصبق كاركتر ريب لكم من دحر كوينا أمنا ما يتبصحني هون كاب جهر حليفكم. Och samma sätt när det gäller männen, oavsett hur vackert en på det yttre kan fixas, om din karaktär inte finns, kommer inte ta er någonstans. سلزي كم تندقيكم ندقيخن بكادادنا دي بزتفعل عليه من قد نمتصبقوا بزح واقع invest تكبر. Så som ni investerar alltid det ni gör för att fixa er yttre. نأمرهم دما نمتصبقكم invest تكبروا. أنببوا متحفت جزء بيت كريستيان تمالالوسو تبقوا زخنا فلتاتنا وشتهم أعطوا. Så och på samma sätt investera den tiden för att bygga upp er inre, där ni går och läser, där ni tar er tid att gå till Guds församling, där ni lär er. مخنياتو ناي هوتنا تصبق خاب دقاو تصبقينا زي كونس كاوشت أو تصبقينا يزوت. Och det är för att den riktiga vackerheten kommer från inifrån ut, inte utifrån in. هوتكم كسع كندي ملك أخوس خيزوسن نايوشت ملكعكم. Så till vilken nivå er vackerhet ska fortsätta att komma långt, det är inte det yttre som beslutar, det är er inre. أمرخن أنت حين تصبق قاليت الله. Så vilken sorts av kvalitet vackerhet har er inre sinne? مصحف كزارو كله خنزيل مثال سلاسان حدن سلاسا. I Ordspråksboken 31 vers 30 står det så här. تصبق ملكع كباري وكأبخ أكنتيو نجزابير تفرح سبيت جنات الناد. Och det står så här. Charm är bedräglig och skönhet förgänglig, men prisas ska den kvinna som värdar Herren. ريخم نجزابير مفرحنا يوش تصبقي. Så att frukta och värda Herren, det är inre vackerhet. فرحت أملاخ زلو من ناديو. Att de som fruktar Herren, det är de som blir hedrade och prisade. وش تخاف فرحت أملاخ زي بلو دقيقة زهلو تصبق أنت هلو جن كنتم تقبرني له. Så oavsett om ni inte har ett dugg av Guds fruktan eller heder till Gud i ditt inre men vacker på det yttre, det är förgängligt. بخلا أزراربا كاب أبسقاكم زر تصبق أنا لعلي أم منفسكم زلو تصبق يقداسي. Så med andra ord, det vackerhet som finns i er inre är det absolut viktigaste än det yttre. كاب أبسقاكم زر تصبق أنا لعلي أب نفسكم أب أمركم زلو تصبق يقداسي. Så mer än det vackerhet som syns på er yttre, det inre, er sinnes vackerhet är viktigare. مصحف قدوس نسب نايدق سبن نايوشت سبن يليد فلاليو. Och det är för att Guds ord skiljer den inre människan och den yttre människan. أتنايدق سب زبدقة خدار نوت فشاشلو زلهم سقاناي.
Det yttre människan, det är den här kroppen som vi sätter på oss, kläder och allt som vi ser. ናይ ውሽጢ ሰብ ግን ንኽልተ ፓርቲ ደጠቃለል መንፈስና ነፍስና እዩ Men vår inre människa har två sorters av sig, själen och anden. ስለዚ ኣብቲ ናይ ውሽጢ ሰብኩም ኣጸቢቅኩም ስሩ Så investera i er inre människa. ብዘይዎ ኩሉ ኾንቲ እዩ Utan det är så allt förgängligt. ኣብ ውሽጥኩም ጸብቑ Så var vackra er inre. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.